Precis, ja, det är har du kunnat det i spegling? Jag vet, och jag sa att det var mycket värre innan. Ja, så. Jag tror det, alltså, hade betydligt värre. Tisdags var det nog som värst. Hur startar den? Den är igång. Ni kommer med där jättebra ljud på den. Hej Ville. Titta in i kameran. Nej. Kan du göra lite ljud? Ja. Oj. Oj då. Det är de som tittar på där uppe. Fotspår där, ja. Hur stannar du den? Det var precis vad som var. Var stannar den? Tryck på samma knäpp igen.